Ja, Nalin Pekgul, ordförande för det socialdemokratiska kvinnoförbundet, pekar ut muslimer som delaktiga i den senaste tidens hets mot judar i Malmö. Och hon varnar för att invandrare tar med sig sitt gamla hemlandskonflikter in i svensk politik. Det här leder till konflikter och motsättningar. Och enligt Nalin Pekgul är partierna så angelägna att få in invandrare att de inte har samma måttstock för dem med rötter i andra länder som för infödda svenskar. Man tar med sig motsättningar som finns i gamla hemlandet till Sverige. Och beter vi oss på det sättet, då förstärker vi de motsättningarna. Och det är en farlig utveckling. Det ska man inte tala om. Det ska vara internt. Det ska vi inte berätta för svenskarna. Och gör man det, då är man förrädare. Så det får jag leva med. Då och då när jag säger någonting så finns ju de som tycker att jag är en riktig förrädare. För att jag sviker invandrarna, eller jag sviker kurderna, eller jag sviker muslimerna. Socialdemokraten Nalin Pekgul, som själv är kurd, varnar för vad hon kallar en etnificering av politiken. Att grupp ställs mot grupp. Det är en uppfattning som delas av utrikesminister Carl Bildt, som dock inte vill ställa upp på en intervju. Den 12 mars i år var det fullt med uniformerade poliser i riksdagen. Stämningen var laddad när riksdagen efter timmar av debatt slog fast att turkarna för snart 100 år sedan begått ett folkmord på bland andra armenier. Det överraskande beslutet var en seger för till exempel den socialdemokratiske riksdagsledamoten Yilmaz Kerimo, kristen syrian, som nått sitt mål efter en mångårig kamp. Men hos turkiska föreningen i Tensta tänker ingen längre rösta på Socialdemokraterna. Där har beslutet frammanat starka aggressioner. Ska du rösta? Rösta blankt för helvete, inte gå till Moderaterna. Vad ger man för signal? Ja, turkar är mördare. Turkar är hundar. Turkar är vargar. Och det är inte turkar. Nalin Pekgul talar också om radikala muslimer som vill använda politiken som en plattform för sina syften. Och det finns ju de som till exempel vill införa sharia-lagar. Och så tror man att man ska vara aktiv i olika politiska partier och så ska man få förståelse för sina krav. Hon syftar bland annat på Mahmoud Aldebe som tvingades bort från Centerns riksdagslista efter att han uttalat sig för sharia-lagar i Sverige. Och Nalin Pekgul pekar ut muslimer som delaktiga i den senaste tidens antisemitism i Malmö. Jag skulle vilja säga att det finns extrema muslimer i alla partier som är delaktiga i trakasserierna av judar i Malmö. Ja, och de finns också i vårt parti. Vi har diskuterat det. Och det jag är glad för ändå det är att Mona Sahlin så tydligt har visat inga former av extremism. Det spelar ingen roll om det är Sverigedemokrater eller om det är några andra som står för extremism och fundamentalism. Tolereras inte så centralt i partiet. Och jag tror att på våra listor högre upp så har vi verkligen sett till att det inte, vi inte får såna krafter. Men det är inte garanti, utan vi har lokalföreningar som i sina små intressen för en plats i kommunfullmäktige eller i landstinget faktiskt lierar sig med de krafterna. Du ger mig lite röster så får du en plats här. Och det får jag signaler om av partikamrater. Enligt Nalin Pekgul är partierna så angelägna att få invandrare till sina partier att de ställer lägre krav på dem med rötter i ett annat land än på infödda svenskar. Svenska politiker är mycket blåögda och naiva. De svenska politikernas stora problem är att vem som helst kommer och pratar vackert och säger att jag jobbar minsann för toleransen och jag jobbar för jämställdheten och jag gör det, så tror man på det. Och så har man inte en aning om att samma person som säger det inför i tv eller inför politikerna vänder sig sen om och säger något helt annat i sin egen etniska grupp.
Det har man svårt att föreställa sig. Men vi då som har tillgång till båda världarna, vi ser ju hur falskt en del uppträder.